Vi fortsätter med vår ekvationslösning och nu har vi här 2,2x minus 1,11 är lika med 1,75. Och när vi nu ska lösa den här då ser vi att vi har ju både multiplicerat x med 2,2 och tagit minus 1,11. Och då tänker man så här, för att få saker och ting i en lämplig ordning så börjar man med prioriteringsreglerna baklänges. Alltså plus och minus är det första vi åtgärdar. Så blir allting lättare faktiskt. Så då ser vi, här står det minus 1,11. Då tar vi och ser till att vi tar bort den genom att ta plus. Så 2,2x minus 1,11 plus 1,11. För de här tillsammans är ju lika med 0. Det är lika med 1,75 plus 1,11. Tar vi då och räknar ihop det här. 2,2x har vi kvar på vänsterledet. Och i högerledet får vi då 2,86. Så, minus tar vi hand om först genom att lägga till lika mycket på båda sidor. Nästa steg blir att ta hand om den här 2,2 som vi har multiplicerat med. Och det gör vi genom att dela båda led med 2,2. De här två kan vi förkorta med varandra och vi får kvar 1x. Så att i det här fallet blir då x lika med. Och så tar vi fram, räkna, 2,86 delat med 2,2 lika med 1,3. Så alltså, omvänd prioriteringsordning, tar minus först och sen gånger. Och byter alltså räknesätt. Från minus tar vi bort med plus, gånger tar vi bort med delat. Vi tar ett sjätte exempel här och då har vi 368 minus x delat på 8 lika med 356. Precis som förra gången så har vi då flera moment vi måste göra innan vi fått x ensammet på vänster sida. Vi har 368 här, vi har delat med 8 där. Och då börjar vi med prioriteringsreglerna baklänges. Så att den här måste vi ta bort först då. Och eftersom det är positivt 368 så tar vi minus 368. För det här blir ju lika med 0. Och sen är det lika med 356 minus 368. De två tar ut varandra. Kvar har vi minus x genom 8. Det är lika med, räknar vi dem så blir det minus 12. Då har vi bara delat på 8 här kvar och ett minustecken. Då tänker jag att vi tar bort samtidigt. Så att om vi då tar minus 8 gånger det här. Så då, minustecknena, lika tecken, ger plus. 8 tar ut varann. Och sen måste jag såklart göra likadant på andra sidan. Det här är minus 12 gånger minus 8. Så alltså, för att få bort nämnaren, multiplicera med 8. För att få bort minustecken så tar jag inte bort 8, utan jag tar minus 8. För då ser vi, minus minus, tar ut varann. 8, 8, tar ut varann, blir bara 1 kvar. Så då har vi 1 gånger x, alltså 1x. Och här då, minus 12 gånger minus 8 är lika med 96. För minus minus, tar ut varann, 12 gånger 8, 96. Och då är vi klar med det exemplet.